Det är dags för Svenska Basketligan Top 10, den första 2011. Och ni undrar såklart vem som döljer sig på 10:e plats, men jag kan säga så här: det är en man, en ung herre från Södern, en kille som jag älskar att se dunka. Han stannar Johan Åkesson, dunkmonstret på 10:e plats. Kolla även in den här härliga blocken han gör på Jalen Smith. På 9:e plats, vem döljer sig där? Jo då, lille Jakob Sigurdsson som gör en liten sofistikerad vänsterpass till Liam Rush. På 8:e plats, kolla in här hur Jocke Kjellbom bara smyger förbi Läder Kosmanski. Kolla in! Oj! Puff! Och går på tvåhandsdunken. Jocke Kjellbom. På 7:e plats. Och vill lugga. Ah, Willie Gallex tänker in handen. Stila går hela vägen och dunkar. Den här dunken gillar verkligen. Bra fart, explosivitet och styrka. På 6:e plats. Francis Odada. På 5:e plats. Vem har vi där? Den lille bolltrollaren från Norrort i Stockholm, Rudy Mamba. Och Mamba ska gå på korgen mot Andre Nilsson. Blir faulad. Och jag vet att han faktiskt satte den där bonuskastet också. Totalt 3 poäng. På 4:e plats. Martin Pandahl, Håkan Larsson, John Rosendahl, Big J! Satt i dunk. Nu blir det till musik. Nu är det bara 3 kvar. På 3:e plats. Jonel Smith. Fin tvåhandsdunk. Jonel Smith som alltså inte är på den här listan för dunken. Utan för att han faktiskt leder svenska basketligan i flest antal gjorda poäng per match. Alltså 21,17 poäng per match. Jonel Smith som är en riktig poängmaskin och varit viktig för Södertälje Kings här i årets svenska basketliga. Kolla här då, at the buzzer. Jonel Smith spelade alltså förra året i danska basketligan och vi är jätteglada att ha honom här i Sverige i år. Och andra plats, vem gör mig sådär? En ledtråd, hej Micke! Kolla in klockan. Andrew Mitchell. Ner till Micke Lindqvist. Fintar. 3 sekunder kvar. Och en sekund kvar. Och Micke Lindqvist sätter en 3 at the buzzer. Ah, jag tycker vi ska ta och kolla på den igen. Ge mig den då. Ge mig den. Jajamän, här kommer den. Micke Lindqvist. Och på första plats. Given etta. Willy Beck. Det är tur. Nästan över hela planen. Willy Beck. Vilket skott då. Lagkamraten och ingen i publiken tror att det är sant. Vi kollar på honom igen. Willy Beck. Vackert, vackert. Och det var allt ifrån Svenska Basketligan Top 10 första 2011 för den här gången. På återseende!